Hej! Hej! Vi på Belotech, vi brinner för utveckling och vi söker härliga människor som vill hänga med oss som säljare eller konsultchefer till vårt fina kontor i Solna. Stämmer bra. Mm. Och vad tycker du, Håkan? Hur ska en affärsledare eller konsultchef hos oss vara? Ja, det ska vara en etablerad säljare i första hand. Högt driv, gillar att göra affärer och ha goda kundkontakter. Och brinna för att förändra vår konsultbransch. Men konsulterna som den här personen kommer jobba med, vilken inriktning har de? Det är mycket inom mjukvara och inbrödssystem, men också inom mekanik och produktionsteknik. Men främst mjukvara. Många experter har vi i vårt gäng som behöver hjälp med försäljning. Coolt, va? Ja.